Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech. Med mig har jag Daniel Hasselberg, vd på MAG Interactive som har rapporterat idag. Daniel, välkommen. Tack så mycket. Och jag tänkte att innan vi börjar gå in på lite detaljer och prata om bolaget mer, så tänkte jag att kan du sammanfatta rapporten i några meningar och liksom sammanfatta börjar topline och går till EBITDA och sen längst ner. Yes, alltså vi har omsatt drygt 81 miljoner, så det är vårt bästa kvartal som vi startade 2010, så det känns jättekul att få rapportera. Vi växte 47% year over year mätt i dollar och 26% i kronor. Så det var ganska stor valutapåverkan just det här kvartalet. Vi nådde en EBITDA-marginal på 19%, så det blev drygt 15 miljoners EBITDA. Och går man ner till EBIT så var det runt 3 miljoner EBIT. Och ännu längre ner till kassaflöde så tror jag att det var kanske 6 miljoner positivt där. Så det beror lite grann på liksom avskrivningar på köpta IP och sånt där som skiljer kanske mellan EBIT och kassaflöde. Så kul att se, man kan bygga kassa och gå med vinst och väldigt fin EBITDA-marginal. Okej, utmärkt. Jag tänkte att vi kan prata lite om de två huvudsakliga intäktsströmmarna ni har. Först börjar vi med in-game-köp. Kan du prata lite om hur den här har utvecklats under kvartalet och lite vad som har drivit den? Så vår den produkt vi har som har starkast conversion som vi pratar om, alltså andel spelare som väljer att göra köp, i Wordzee då, ett spel som vi släppte slutet 2019. Så det är alltid en viktig faktor i liksom antal betalande spelare och in-app-intäkter sett till liksom spelets egna volym. Så det har vi tuffat på rätt bra. Om man tittar på ads-sidan så är mycket kopplat till storlek på användarbas. Så där är alltid Quizkampen en väldigt viktig produkt såklart. Det är vår största produkt i antal spelare. Om man jämför year over year här så är ju, vi släppte ju nya Quizkampen då i maj förra året, så slutet av det här kvartalet förra året. Och den stora migreringen av användare skedde ju ännu senare. Så om man jämför mot föregående år så är det egentligen gamla Quizkampen mot nya Quizkampen. Så det gör ju såklart att liksom, det hjälper siffrorna, nya Quizkampen är mycket större, mycket starkare produkt. Och fortfarande har stor andel ad revenues. Kan du bara liksom förklara vad skillnaden, magnituden i den här storleksskillnaden och vad lite den beror på? Ja, magnituden exakt i ARPDAU har jag inte framför mig så, men vi har pratat om att den är klart starkare än det gamla spelet. Och vad det beror på, det är väl som dels en produkt med högre engagemang. Dels när man får in mer rewarded videos, som alltså när du tittar på videos för att få olika fördelar i spelet. Vi har ett spelläge som heter Arena i nya Quizkampen som inte fanns i gamla, där vi då får in folk att titta på videos för att kunna spela flera gånger. Även en viss förbättring i in-app revenue såklart också. Det finns ju en in-app ekonomi i nya Quizkampen som inte fanns alls i den gamla egentligen. Ja, jag vet inte om du svarar på din fråga. Det var ett bra svar. Jag tänker liksom nästa vi kan prata lite om, det är annonsintäkterna. Och lite hur de har utvecklats och lite vad som har drivit den utvecklingen lite grann. Så det vi jobbar med kontinuerligt om man tittar på som ad revenues tvärs över alla spel, det är ju både optimering av rent designmässigt, var ska det finnas i spelet, och hur det är ju speciellt när du har sådana rewarded videos så blir det en del av spelekonomin. Så det handlar om att liksom kunna förstå vilka spelare är det som är potentiella köpare och vilka tror vi inte kommer göra ett köp, och där vi istället kan erbjuda att få in-game valuta genom att titta på videos. Så där tror jag någonting som vi liksom stadigt blir bättre på som bolag, och det kan vi applicera tvärs över alla spel. Så det handlar om smartare och smartare design av annonser för att kunna maximera annonsintäkt per spelare.
Okej, bra. Min nästa fråga är, ett av de mest intressanta nyckeltalen när man tittar på ett bolag som är mobilspelsbolag, det är ju ARPDAU, Average Revenue Per Daily Active User. Och det här är faktiskt en siffra som överraskade mig positivt i rapporten. Kan du prata lite om utvecklingen i den de senaste kvartalen över tid? Och vad det är som har lett till den fina utvecklingen? Ja, men det pratar vi ju gärna om. Det är någonting som har förbättrats kvartal till kvartal i 2,5 års tid nu, tror jag. Och sett year over year så är den ju upp 84%, så det är klart det vi är väldigt stolta och nöjda över. Det som driver det mycket är ju dels produktmixen. De nya spelen vi har släppt de senaste åren är ju mycket bättre än snittet. Så ju större andel av spelarna som är i nya spel, desto mer åker det här snittet uppåt. Men ett jätteviktigt jobb är ju också med de äldre produkterna, både de som ligger i LiveOps, vårt team där som jobbar med WordBrain och Russell och de äldre produkterna. Där de har ju stor användarbas att jobba på och optimera. Men sen såklart QuizCampen som vi alltid återkommer till. Otroligt stor potential, även små förbättringar där slår ju på hela snittet på ett väldigt stort sätt. Så vi tror vi har mycket mer att göra där. Vi har gjort en jätteresa de sista 2 åren, men det finns fortfarande mycket kvar. Och jag tror just det sättet som vi jobbar på med mycket delad kunskap mellan teamen och mycket delad liksom infrastruktur och hela vägen ner till kodnivå vad det gäller vissa komponenter, gör att när vi hittar något som blir bättre i ett spel så kan vi få de uppsidorna över hela portföljen. Och det har vi sett med ARPDA, och att den har ju förbättrats i alla spel i princip varenda kvartal. Så det är verkligen alla båtar lyft samtidigt här. Och det är verkligen en fantastisk utveckling ni har haft i det här nyckeltalet. Mm. Kan du säga liksom någonting hur ni kanske förhåller er mot konkurrenter på ARPDA? Är det så att ni är i kapp och förbi, eller att ni tycker att det fortfarande liksom finns utrymme att hämta i er sektor då med casual games? Ja, det är en liten blandad kompott ska jag säga. Jag tror att om man tittar på nya produkter som Wordsea eller World Mansion och så då är vi nog i världsklass vad det gäller ARPDA, där vi högt upp och tävlar med de bästa. Men tittar man på de äldre spelen såklart, då, vissa av dem har ju liksom en grunddesign som gjordes för 7, 8, 9 år sedan. Och där har vi kommit, både vi och hela industrin har kommit långt i hur man kan göra det på ett bättre sätt. Så där handlar det om att liksom successivt försöka förändra och modernisera spelet och dra nytta av sånt som vi kan nu som vi inte kunde tidigare. Men det görs hela tiden med, du har ju publiken redan där på plats. Så förändringarna kan inte vara för stora för snabbt. Då får man en backlash och kan tappa spelare, eller ibland har man en som är kärnmekanik i spelet som inte lämpar sig så bra för in-app monetisering, och då måste man jobba mer runt kärnan med olika typer av events för folk att delta i liksom lagtävlingar eller leaderboard-tävlingar istället för om man tittar som i Wordsea till exempel, då är själva core-loopen i spelet är väldigt självklar att monetisera, och det blir väldigt starkt. Okej. Okay. Och jag tänkte med nästa fråga. En av de stora utgifterna i er bransch är alltså kundanskaffning, customer acquisition. Och jag tänkte, kan du beskriva lite hur du känner att CAC då, customer acquisition cost, har utvecklats under kvartalet? Liksom har, och lite jämfört med nu och kanske förra året speciellt. Är det så att det inom staten billigare att få nya kunder eller dyrare eller ungefär samma? Hur är den här dynamiken och hur har den varit? Jag tror att det är en väldigt rättvis marknadsplats, som man ska säga. Det är mycket av biddingen för att få visa annonser sker ju till och med i realtid. De flesta som är sofistikerade aktörer i branschen, och det gäller väl för större delen av i varje fall spelbolag, jobbar extremt datadrivet och kommer bara betala så mycket som de har råd att betala och ändå kunna göra en vinst på det de anförskaffar. Sen kanske det finns mindre sofistikerade aktörer också som köper mer bara eyeballs. Men det som vi såg, om man jämför med för ett år sedan när liksom covid slog till och många stora aktörer bara klev ur annonsbranschen, typ resor, hotell och så vidare. Där,
där blev det nog en unik situation under en kortare period. Där de som hade bra data på fötterna som vi kunde kliva in och göra ett bra affärer. Men det normaliseras ändå ganska snabbt. Jag tror det är något som generellt sett som det funkar i den här realtidsbiddingen. Att saker och ting jämnar ut sig. Det kan skaka till då och då när det händer något stort. Men pengarna vill ju in där. Och man vill nå de här konsumenterna. Och de är ju på mobilen. Sen har vi ju. Det är väldigt mycket rörliga delar vad det gäller liksom våran user acquisition. Du har ju produktens prestanda såklart som måste förbättras över tid. Och den ska då tävla mot konkurrenterna. Men sen har du också ad creative som är hur ser annonserna ut. Om vi tittar på vår senaste förvärv, Approve där. Så Word Mansion som är deras liksom flaggskeppsspel just nu. Har annonser som fungerar väldigt bra. Med liksom intressanta dialoger med karaktärerna i spelen och det är någonting som resonerar bra med publiken och där är någonting som vi också tittar på vad kan vi lära oss av det och se vad vi kan göra i våra andra spel och försöka hitta sätt att få effektivare ad creatives för där kan du ju liksom där kan du vinna över dina medtävlare för att du får en högre click-through rate på annonser men vad det gäller CPM hur mycket du betalar för att synas är ju en väldigt rättvis marknad. Så om man tittar på att nå samma publik, samma personer är nog ungefär lika dyrt för alla aktörer annars vad det gäller att få annonsvisningar. Okej, bra. Och jag tänkte, kan vi prata lite om ett utvecklingsarbete vad, i dagsläget? Hur jobbar ni kring utveckling av nya spel och liksom då även befintliga spel? Ja, vi grupperar ju upp dem lite grann i hur vi pratar om spelen. Vi har ju de som vi kallar för våra evergreens som har som funnits i många år och som vi räknar kommer finnas i många år framöver. Och har betydande intäkter och spelare och så. Och de hanteras nu av vårt LiveOps-team i Brighton. Så det är ett litet team, liksom 6-7 pers som sköter om spel som har betydande omsättning och stor del av vinsten. Så det är ju hypereffektivt. Sen har vi growth-kategorin av spel där vi har större utvecklingsteam som aktivt jobbar och bygger liksom nya features och mycket nytt content och sådär. Och sen är det nyspelsutveckling och där, om man tittar rent liksom finansiellt redovisningsmässigt så de spel som ligger där som inte är annonsade, inte är i soft launch, de kostnaderna aktiverar vi ju inte utan de går ju direkt liksom över PNL och så. Och där har vi fler personer just nu som jobbar på nya produkter som är innan soft launch. Så det är ju investeringar i framtiden och som då inte syns som aktiveringar här när de jobbar på dem. Okej, intressant. Och min avslutande fråga är, ni har ju varit aktiva på M&A-fronten på senare tid. Jag noterar att ni har en tämligen god kassa och goda kassaflöden. Kan du prata lite om den processen ni har när ni utvärderar potentiella förvärv? Och liksom hur har marknaden att förvärva mindre utvecklare utvecklas på senare tid? Ja, vi har ju dels har vi försökt bygga ett bolag som klarar av att hantera M&A på ett bra sätt. Så vi har både som vi jobbar med väldigt hög grad av autonomi i teamen och mycket liksom self-service vad det gäller att vi har mycket verktyg man kan använda och vi har sett det som till exempel vid senaste förvärvet av Approve att det går otroligt fort att integrera och få nytta av alla verktyg som finns byggda men även organisatoriskt att det funkar väldigt bra att ha ytterligare ett autonomt team. Det blir väldigt naturligt. Så jag tror vi har liksom riggat oss på ett sätt som gör att förvärv inte skakar om hela bolaget utan det funkar ganska enkelt och smärtfritt. Och även tror jag kulturellt att folk som jobbar här tycker det är kul när det ansluter sig nya smarta människor som de kan jobba ihop med. Det finns liksom, det är öppna armar när det kommer nya förvärv vilket är ju såklart superpositivt även för de som blir förvärvade. Att man känner att man kommer till en plats där folk är nyfikna och inte känner sig hotade på något sätt. Liksom. Och hur marknaden ser ut, det finns ju som är kul att det startas ju nya studios runt om i världen hela tiden. Det är en marknad som kan vara relativt lätt att kliva in på vad det gäller att bygga en produkt och försöka få den att funka på marknaden. Sen är det ju liksom
otroligt svårt att få spel att funka. Du behöver ganska mycket muskler i ryggen vad det gäller både infrastruktur och pengar. Men det gör att det finns många targets att titta på och väldigt många spel att utvärdera. En del av det gör vi helt automatiserat med liksom crawlers som hämtar data från olika analysplattformar. Och en del då mer manuellt där man ser saker och kan bara liksom höra av sig, snacka med studios och se hur det går. Och där letar vi efter liksom bevisade produkter. Inte bara liksom ett spännande team som har gjort något bra förut. Utan vi brukar prata om liksom buy what works. Vi vill se att det är en produkt som faktiskt funkar. Så att det kan de-riska det vi gör i övrigt. Det är tillräckligt svårt och riskabelt att hålla på med nyutveckling. Så när vi gör M&A, då vill vi få in någonting som vi vet fungerar och komplettera vår övriga liksom, nyutvecklingsverksamhet. Bra, utmärkt. Daniel, tack för att du tog dig tid att ställa upp med oss här på Erik Penser Bank. Ja, tack själv. Kul att snackas vid.